Om det blir en helvete satana och ingenstans att skydda mig. Ja, den här hojen funkar utmärkt även på sådana här vägar. Det är inte lika lätt som en enduro-hoj, men den sköter sig väldigt bra. Ja. Det är underbart. Det är här. Nej, vad gör du här? Hör detta nu då. Det jag älskar, det är tallskog. Jag får inte glömma att titta ner. Men, hopps. Då ska vi se, där ska vi dit. Ska vi, nej, jag vet. Här kan man ju testa hojen lite. Hör man det är någon sån här gammal endurobana här, jag vet inte. Jag har ingen aning. Jo, det. Han är alldeles mätt i magen, sval precis en fluga. Men jag var lite hungrig. Jag har inte lyckats svälja den än riktigt. Den sitter där i halsen. Är det någonting man ska säga om den här hojen så är den är ju jäkligt endurolik. Den är inte lika lätt som en enduro-hoj. Jag har en 300 tvåtaktare hemma. Den väger väl 100 kilo. Den väger betydligt mer, men ändå smidig. Den har ju, eller uppbyggnaden är ju en enduro-hoj så att man känner sig rätt så hemma på den. En bra fjädring på den, jag gillar den. Det funkar tycker den jobbar på bra. I alla fall för min vikt. Jag har inte bytt någonting. Originaldämpar på allting. Jag har fan inte ens varit och klickat. Tycker den är bra som den är. Så ja. Varför ändra? Den kan säkert bli lite bättre. Men jag har inte orkat leka med det. Tycker den flyter över bra. Lite stalpigt så det är inte så att jag kör i 200 km/h över stalpen heller. Jag köpte en splirans ny 2024. Euro 5 och redan direkt från liksom, när man köper så är det en bra hoj. Det är ju massa saker och så är det att jag har ju köpt på massa moddar och saker som man kanske inte alltid behöver. Men det är mycket villhöver också och sen vissa grejer. Det bästa jag har gjort är ju det senaste trots allt, det är ju när jag mappade ECU. Ja, med mitt Rebel X-torn. Ja. Inget stort och klumpigt. Funkar i rough terrain. Det är ingenting som skakar. Allting sitter perfekt. Crashbaren, de har hjälpt mig både en och annan gång. Jag har ju kraschat och jag har slått dit på is och ja. AXP hasplåt som är plast då. Ingen plåt såklart. Wings. Ljuddämpare. Och som jag sa innan har jag mappat om ECU. Jag satt upp en öppet airfilter. Fina små speglar.
Den trivs jävligt bra i rough miljö. Det är kanske mer jag som trivs med den i rough miljö. Den är jävligt kapabel. Den är en skicklig förare, skulle kunna köra det mesta med den här hojen. Men eftersom en annan inte är så skicklig så hjälper den en ju. Sen om man köper en vit eller om man köper en röd eller om man köper en orange, ja det är väl mer vad man tycker och gillar. Jag har en förkärlek till den här Husqvarna och dess färgsättning och ja, lite utformningen är lite annorlunda. Det var nog det hela. Ja, tanklock med. Bort med det gamla där. Det samlas så jävla mycket skit runt om när man är ute och kör lite gyttja och sådana grejer. Så att det var jobbigt om man får ner det i tanken. Det är inte så kul. Ska man sammanfatta den här hojen så är det fan med. Det är den bästa hojen jag har haft hittills. Såklart så skulle jag ju svängt där. Det finns ju många liknande hojar på marknaden. Ja, vad fan. Han vill inte stanna för den jävla stockjäveln. Ja, men som sagt, många liknande hojar. Jag gillar den här för att den är mest endurolik av dem alla. Och det gillar jag. AJP:n, vad heter den? AJP:n, ja, vad heter den? Fina de är. Vad jag har hört, lite bredare, lite längre mellan hjulbasen. Det funkar väl för det med. Ska jag hög här. Ser jävligt fina ut de med. Så det har väl varit det. Men de är ju betydligt dyrare faktiskt. Jag köpte ju den här. Det var jävligt förmånligt när jag köpte den. Och vad fan då någonstans? Me like it a lot. Måste ju vara här. Ups. Det måste det vara. Det är rätt. Vi kör vid sidan av spåret. Måste kolla. Känns inte som jag är rätt. Måste bara vara GPSen som är strular. Det måste vara rätt. Måste, men ja, ge mig längre in i det. Gör det med mig, stegra. Nu har jag beslutat mig för att inse att det inte är en väg här. Den är på andra sidan muren. Då ja. Jag hade ingen val. Jag var tvungen att kolla. Det var inte rätt väg. Ja. Det börjar blåsa och det har kommit några droppar regn. Det är, och det lilla antydan jag har till regnjacka, den kommer inte göra stor nytta om det. Men lite. Fan! Mitt ute ingenstans. Ja, ska man göra. Det är bara att invänta. Det är jäkligt skönt att vara under taket i alla fall, det kan man ju lugnt påstå.